reality. Titta nu noga hur hon ser. Vi kan göra det nästa år. Precis. Du kanske träna några gånger till under året på att tända tändstickor. Ja, ska du filma någon Patrik? Japp. Har du tändare eller? Nej, jag ser sticka. Titta noga. Och ja. Det är riktigt bra. Nu kommer det. Är du beredd? Såg du? Det var fint. Jävla smäll.